igenom reglerna. Det viktigaste nu är att ni kör iväg, gömmer er bil någonstans där ni vet att det finns den. Sätter er på en bra position, akta er för snipers. Alla har ropat sitt namn och säger jag är färdig. Namn är färdig, namn är färdig och så vidare. Då kommer jag skicka iväg på våran chatt exakt var någonstans vinnar. Ja. Och då är det fritt fram och börja skjuta. Mm. Nu ska vi se, nu är klockan slagen, nu är klockan 9. Är du tillbaka, Henke? Ja, jag är med. Hej då, folk kommer inte här. Jag hör inte, jag har fått dem på. Det här blir det på. Det tror jag inte. Jag är med. Timma kvar. Nej, det är en halv. Där dog jag en. Jag kunde inte stå och kampa. Och jag hade var det då han lärde mig eller? Nej, det gjorde jag inte. Det var 15 proffsskott mitt på pungen. Var det. De hör inte jag i alla fall. Fan vad förvånad jag blev. Jag lyckades inte, jag gjorde en rush där. Så kul, så vi hade bara fötter runt mig. Inte igen! Ja men du finish inte! Ja. Nej, jag levde alltså, jag kom på det. Jag kom ja på visst! Det. Och sen hade den kunde bli skjut där ju. Ja. Jag kunde inte stå och kampa. Jag skulle inte ha gjort en rush där. Så kul, det var så vi hade bara fötter runt mig. I
Inte igen. Ja. Nej, jag kom på det. Jag kom på det. Helvete. Ja. Så. Jag hade precis magkänsla där, nu. Och så tänkte jag att... Satt du där igen? Ja, och jag tror inte att du skulle pusha så lite för snabbt där. Utan att du smyger och du skjuter mellan räcket. Ah, bra jobbat. Tack, detsamma. Oj. Oh. Ja. Satt du där, jävel? Yes. Ja, men det var du. Tack. Ja, det var bra. Jag var nervös av det. Nej, jag har ingen vapen! Oj, jobbigt. Så. Herregud. Fan. Nej! Satan! Jag ser det samma ut. Jag hade ingenting på mig. Lut upp alla grejer. Måste man vara på toppen? Ja, i rummet. Ja. Toppen. Är det glasrummet? Ja. Du var med en liten lurig liten jäkel du. Vad gjorde du egentligen mot min kompis? Sköt du honom? Men vad göra? Nej, jag sköt med sniper. Nej! Jag såg dig! Ja, man kan inte lita på någon ju! Hur gick det där då? Vem vann där? Det är klockan 59. Ja, jag håller. Lever du fortfarande, Carl? Ja, men jag tog bara att döda båda två. Du lever fortfarande på tornet?
Men jag dör, det är ju alla! Har du gett salet tillbaka? Jag vet inte vad det är. Ställ er bra där. Jag gick faktiskt aldrig in i den. Jag sköt den. Där kan ni stå och sen se lite farlig ut, och det gör ni ju. Efter sådana här event så är alla farliga, ska vi se. Har en bild där. Tack så mycket, tack för det. Ja, tack. Ja, just det. Kan man ju diskutera vem som gjorde det.